Om du är en person som ofta fönar håret eller har plattång eller locktång, ja, då gäller det att skydda hårstråna. Och det här är The Heat Is On, som är mitt värmeskydd. Men det är inte bara ett värmeskydd, utan det ger också håret en väldigt fin glans. Det är vardagsfix för mig. Du hittar alla produkter från Löwengrip Care & Color på nordicfeel.se.